Sara mo yung pinto kay malam yun. Babalik pa yun si Papa kay malam lang ng gamit. Nandito pa yung bag niya, oh. Papa, Mama, sa Papa sa kama sa Mama, sa Papa sa kama ay dimana? Nay, hands kayo ba for 6 weeker? Ya, 6 weeker ay long. So, nay, kom nu. Stäng dörren då, nej. Du kanske inte är sjuka nu. Kanske hon sover. Eller hon... Två minuter. Ja. Oh. Men be good, okej? Okay? Okej. Okay. Varför du inte packa dina grejer då? Jag vill inte säga nej, pappa saknar pappa. Jag vill pappa stanna hit. Ja, men pappa... Det är okej, okay, pappa kan ringa oss då. Ja, oh, jag ringer sen. Pappa! Nej, pappa! Tjena! Tjena, pappa! Ja, det är... Jo, Liam, det är okej, Liam. Ja, jag har sovit hemma igen. Imorgon? Ja, kanske. Det vet man inte. Nej, inte. Om jag får... Ja, om pappa är positiv på covid, ska åka imorgon. Vad händer till dig nu? Vad vill jag göra nu? Du kommer in bara. Si Liam. Ayun na si Papa. Oh, sisihin doon na. Sisihin doon. Wala. Papa! Oh, dali na, dali na. Come na, come na. Oh, dali na, dali na. Yeah, listen na, Papa Sky, you ba, diba? Doon na si Papa, andun na yung sasakyan ni Papa, oh. Kasi siya pala yung sasakyan na may ang Papa Yapa po bote. Yeah, ayos kayo rin eh. Idag? Alvin!
Varför? Varför? Okej, pappa borde stanna. Kan du ringa mig? Kan du ringa om jag pratar med Alvin? Kanske Alvin sover. Jag vill prata med Alvin. Okej, jag kan prata. Okej, jag kan ringa då. Är du ledsen? Är du ledsen? Okej, du. Ja, pappa! Din pappa. Pappa ska jobba bara. Det är okej. Krama bara. Det är okej, pappa ska jobba så du kan ha många leksaker och många grejer. Kan du ringa Alvin? Okej. Alvin, vem ska stanna? Pappa stanna.